Hjärtligt välkomna ska ni vara. Alltså nu har det gått en vecka igen och vi har bara gått här och väntat på liksom tänk fredag. Och så är vi här nu äntligen. Idag ett dobido som kanske är lite annorlunda. Det kanske blir lite tuffare tongångar idag. Alltså hårdrock ska vi nog spetsa in oss lite på idag. Alltså hårdrock, det är väldigt mycket image, det är mycket hår. Och det är liksom mycket kläder och sånt där. Och det är viktigt, jeans är ett grymt bra plagg om man är hårdrockare. Men det gäller ju att bära upp dem på rätt sätt. Vi har en första minut i det här programmet och vi väljer att använda vår första minut och det ska vi göra nu bakom ryggen på dig, Kicken. Så kommer det inte bara bli låtar utan hårdrockslåtar. Ja. Och det gäller för dig, Linda, att gestalta den på bästa sätt. Man får inte säga pass, men så fort ni har klarat så byter ni plats. Mm. En minut har man på sig. Är ni redo? Er första minut börjar nu. Engelsk. Smoking. Smoke. Smoke on water. Jajamän, så lätt var det. Bra. Första. Oj. Water again. No, kanin. Vad gör han? Han häller på engelska. Yes, pouring rain. Pour. Pour. Pour milk. Pour. Pour some. Pour some. Pour some. Sen är det socker i kaffet. Pour some sugar. On me. Me. Jajamän, bra. Pour some sugar on me. Vad är det för en låt? Okej. Ligga. Love. Stiger. Love. Kärlek. Love. Love. In elevator. Ja, oh, bra. Love in elevator. Bra. Oj. Lägg i då! Oj. Gång. Highway. Ner. Ah, nej, hon föder mer. Ja, okej. Hon föder, men det var inte åken. Tänkte så. Märkte lite där att du är musiker. Highway. Ja, det kan du också vara. Välkomna på golvet, vänner. Fyra stycken poäng fick ni. Vilket är bra. Samma sak gäller nu för er. Samma låtar, inte riktigt samma. Men det är hårdrockslåtar. Exakt samma. Och här kommer Smoke on the Water. Er första minut börjar nu. Jävel. Ja, engelska. Devil. Först hade hon lite siffror. Number. Number of the beast. Jajamän, bra! Är det på engelska? Ja, engelska. Sky raining. Nej, mer himlen. Heaven. Engelska. Heaven on fire. Jajamän, heaven on fire, bra. Okej. Okay. Engelsk. Hon bjuder in dig. Welcome. Come on. Welcome to the jungle. Oh, jajamän, bra! Nu! So drive. Ja, vad gör han det på? Drive. En motorväg, ungefär som man föder. Highway to hell! Highway to hell! Highway to hell, bra! Okay. Motorhead. Motorhead, ja. Kan du inte denna? Let me kill Mr. Ace of Spades! Du kan inte Ace of Spades! Det är klart redan. Fyra lika kommer. Vi går upp på leken. Micke, du kunde den inte. Nej. Du fick aldrig poäng för den. Det känns lite skönt faktiskt. Ja, det var inte bra. Vi har kommit fram till skivbacken. Alla har vi haft såna här skivbackar hemma. Fyllda med vad man nu gillar. Till exempel Cat Stevens Greatest Hits hade man kanske. Eller som i mitt fall så hade jag den här. Da-da-da-da. Sån one-hit lite grann. Gruppen heter Trio. Och vi ska kolla hur ni är på sån här one-hit wonders nu. Sån här låtar som man minns dem så bra. Alltså man har dem, men vad hette gruppen? Vi börjar i Sverige faktiskt. Vi börjar på mil söder om Göteborg. Oj. 11 för att vara exakt, tror jag. Ha, då var det... Låten går så här. Sara och Micke, tycker... Ska jag sjunga, du? Nej, du ska inte sjunga. Nu ska du säga vilka som gjorde den. Millas Mirakel. Millas Mirakel? Ja. Oj, vi kollar om det var Millas Mirakel. Till rytmen av en regnig natt Rinn i alla mina falska myter Förfört syn, sång och skratt Frånsar en av ingenting Minnet av en regnig natt Rinn i
Millas mirakel, rytmen av ett regn, ett låten. Detta album producerades av en man som var även delaktig i gruppen Triad. Vem var det som producerade Millas mirakel? Kicken trycker. Ja, jag säger Lasse Lindbom. Lasse Lindbom. Eller vi säger det. Inte rätt. Ja, det säger vi. Det var fel. Mm. Niklas Strömstedt. Niklas Strömstedt är rätt. Oj. Är det? Ja, det är rätt. Han har plockat ut en tunga bok. Vänta, vänta lite. Var det Niklas Strömstedt? Ja, det var det. Jag vet inte. Jag gissar bara. Jag har inte koll. Vi ringer upp Niklas Strömstedt. Kan inte ni ringa upp där? Svara. Vi ser om Niklas är hemma. Det är inte säkert. Han kanske är på AIK-match. Fredag kväll kanske lite på lyset. Ja, Niklas. Hej Niklas, det är Lasse Kroner. Är det Lasse Kroner nu igen? Hej Niklas, hur mår du? Jag mår utmärkt. Ja, bra. Vi spelar ju in Dobidovet och jag ringer ju dig varje år en gång. Och nu måste jag kolla en fråga med dig. Alltså, var det du som proddade Millas mirakel? Jajamensan. Det var det. Mm. Perfekt. Vi vill alltid källforska. Niklas. Ja. Som tack för att du var så snäll och svarade så ska vi visa ett litet extra klipp på dig. Nej, snälla, gör det. Ska vi. Hej då Niklas, ha det bra. Hej, tack. Tack Niklas. Niklas vill nog det, att vi visar något för honom. Det är klart. Och då tänkte vi visa, bara för att du ställde upp Niklas, när du var väldigt i början på din karriär. Varsågod. Så du, varför gjorde du det då? Hon satt och stirrade i taket och himla med ögonen och såg läskig ut så här. Underbart. Tänk att vara med T-skedsgumman, det är faktiskt lite kult alltså. Nu One It Wonders igen, sådana här låtar man känner igen. Ni ska veta gruppen, vi drar oss till Tyskland. Oj. Vi tar Melodifestival och vi tar den här. Sara och Micke, tycker jag? Boney M. Något annat förslag? Hade du något annat? Nej, det hade jag inte. Vad heter låten? Genghis Khan. Ja. Vad heter gruppen? Boney. Genghis Khan. Nej. Boney M eller Genghis Khan. Vi kollar vad som är rätt. Vi kollar. Man vet aldrig. Älskar den. Genghis Khan. Vilket år var det? 79 var det. Jag var bara 2 år. Linda, det var ju rätt. Genghis Khan heter ju gruppen också. Alltså, det här är så skumt. Det hade inte jag koll på. Vi tar och ringer upp gruppen Genghis Khan och kollar. Ring Tyskland. Nu ska vi se. Nu är det någon som pratar först, gubbe. Så. Hallå, här är Genghis Khan. Jag ska bara det Sau raus. Och det är deswegen nicht zu erreichen. Bitte hinterlassen Sie eine Nachricht. Ja, skit i det nu. Men det är bara säkert Genghis Khan. Du, från Genghis Khan tar vi oss till en extra fråga. Genghis Khan tar oss till Shere Khan, tigen i Djungelboken. Och den här frågan passar ju nästan perfekt eftersom du har varit i djungeln mycket en del. Nu ska vi dock inte prata om tigrar, vi ska prata om elefanter. Och vi undrar vilken militärgrad överste Hathi hade? Överste. Överste, ja. Det är rätt. Överste Hathi. Det bästa är att jag säger ju svaret. Jag missade det lite. Skit i det. Nu har vi roligt i alla fall. Nu ska vi till Tyskland igen. Ja, vi tar oss till Tyskland för nästa One Hit. Nicole. Är de så? Säg det. Linda och Kicken trycker. Alltså vi på A svarar vi inte helt säkert. På B säger vi att hon heter Nicole, va? Nicole? Vi tar och tittar om hon heter Nicole. Vad sa du där då? Var det Kicken tror du? Och kom det ifrån?
Mamma. Var fick ni den ifrån? Det är en Ulvifara-kläder. Ja. Och du hade den i huvudtiken? Nej, det är ju Fåri-Ulva-kläder. Ja, jag kommer ihåg den så starkt med den här vita gitarren. Hon har den vita guran där. Nicole hette i alla fall flickan, som ni såg här. Och hon vann den stora Melodifestivalen 1982 och hade massa hits i sitt hemland i Tyskland. Men här hos oss var det egentligen bara den Ein bisschen Frieden. En annan Nicole är Nicole Kidman, som har varit gift med Tom Cruise. Men eftersom detta är ett musikprogram så frågar vi istället vilken stor countrysångare hon är gift med idag. Linda? Keith Urban. Keith Urban är alldeles strålande och du får poäng. Gratulerar. Nu, kära vänner, ska vi ha lite män i vårt program. Det har blivit dags för män. Och de låter så här. Nej, du kan stanna. Kicken. Jag trodde det här var Pose-musik. Ja. The Weather Girls. The Weather Girls är helt rätt. Bra. Alltså, jag var... Ja. Fruktansvärt bra video. Ja. Älskar den. Här var det då Weather Girls, exakt som du sa, som ville att det skulle regna män. Hade jag skrivit en sån låt om att det skulle regna kvinnor hade det blivit stämd för all framtid antagligen. Mm. Så därför i jämställdhetens namn så ska vi ta en fråga från pojkarnas sida. Vi ställer nu frågan om vem som sjung låten om peta in en pinne i brasan. Mats Rådberg. Nej! Bra! Ja, förlåt. Det är ganska bra stämning här inne. Det är ganska bra ställning också. Linda och Hicken har 9 poäng. Sara och Micke har 7 poäng. Ja, det är det. Och vi har kommit fram till minnesluckan. Vi har 5 stycken par, 2 nitar som finns här bakom. Ni ska öppna en lucka, ni ska sjunga en låt. Och tar man 5 par så får man ju 5 poäng då. Därför är det viktigt att vi lottar detta momentet. Och det här är ju väldigt viktigt. Vi kan börja, Linda. Mm. Du kan göra så här att du pekar ut någon i publiken. Jag pekar på killen i den randiga tröjan på andra raden på vänster sida. Från mitten alltså. Från mitten. Kan du med randiga tröjan där, kan du räcka upp handen? Du ja. Det är han du menar? Ja. Bra, det var fel. Så då börjar Sara och Micke. Sara och Micke får börja och ni får ta vilken siffra ni vill. Ja, det får vi göra. Vi kör 6:an. 6:an. Den ser öppnar vi med. Ut. Oj, oj, oj. 5 sekunder börjar nu. Rising up, back on the streets. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back. Survivors, Eye of a Tiger, helt rätt. Jag ville sluta där innan. Jag var tvungen att bara... Ja, du ville det ändå. Bra, tack. Varsågod, vad har vi paret? Ja, men då kör vi. Vi kör en SVT-etta där då. En liten SVT-etta som vi... Aj! Där låg den. Damn! Istället ger vi det till Linda och Kicken. Att ni får dominera nu. Ta jag nummer 11. Där var den. Nej! Ja, men då har vi en klockren. Då sjunger vi Teddybjörnen Fredriksson. Va? Ja, så hette han. Ser du dåligt? En gång var han bara min och vi älskade varann. Teddybjörnen Fredriksson, hans nosen var av gas. Säkert nog inte bra. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet Linda och Kicken, det här ska bli väldigt intressant. Ja, men grejen var så här, alltså, en teddybjörn är ju väldigt mjuk. Ja, den är mjuk. Och så på boxhandskar är ju också väldigt mjuka, alltså, innan man börjar göra dumheter med dem. Och Lasse Berghagen fick miljoner med teddybjörnarna när han sjöng den här. Ja. Och han donerade alla dem till en boxningsklubb.
Och så gjorde de handskar av dem. Bullshit. Nu ser du som att jag ska tro dig på detta. Du kommer att gå och googla det här. Vi ringer upp Lasse Berghagen. Nej, jag litar på er. Det ordnar sig. Vad är nästa? Nummer 6, va? Exakt så. Sexan. Och ni har första poängen tagen. Okay. Vad vill ni ha mer? Ska vi ta SVT-tvåan? Ja. Tvåan. Och jag öppnar upp och hittar en skylt. Stopp, röd, vit. Vi är... Vi är röda. Vi är vita. Vi går samman, syd om sidan. Ja, jag fattar hur ni tänker. Ja, lätt som en plätt. Absolut. Och det är stopp, du kommer inte in med alkohol i land. Du vet, när vi har varit och handlat. Stopp, det kostar att åka över bron. Och det är en massa stopp. Det är mycket stopp. Bra, ni får fortsätta. Ja, men om vi kliver på tolvan då. Tolvan. Oj. Jag måste bara kolla. Då blir det no-no på det. Nej, det var inte samma. Det var Nelson som låg där. Vi stänger igen och låter Sara om vilket. Ta den. Åtta. Vi kollar på åttan. Och där ligger... Oj, den lille en. I get a kick of champagne. Lite jazz där uppe, va? Sen kan jag inte veta. Bra, Vicky! Det är ganska bra, faktiskt. I get a kick of champagne. I get a kick out of you. Bra! Bra! Den går absolut vidare. Vad vill ni ha mer för att få champagne på andra sidan? Det kan vi chansa på, va? Vilken? Vi testar sju. Tänk så är den vit. Nej, den låg stopp. Den stänger jag igen. Jag stänger igen den lilla en och tar oss till Kicken och Linda. Ta lite tid på mig nu. Först så tar vi nummer 2. SVT 2 på 5 sekunder. Annars går den över. In the name of love, before you break my heart. Stop in the name of love, before you break my heart. Vi ber om ursäkt. Bandet har inte den tonarten. Men det är bra. Stop in the name of love. Gå vidare och var hittar vi broren? Det är inte osäkert. Ja, men vi tar nummer 7. Helt rätt och ni har ytterligare ett poäng. Och ni får fortsätta. Men om vi lyxar till det med en liten sån här Kapten Zoom-grön 4 där nere då. 4. Åh, vår drottning. Ja, där kan man väl sjunga... we will rock you. Säg ett! Queen stämmer alldeles utmärkt med våran drottning och para ihop vår drottning med vilken sätt. Det här hette ju minnesluckan, så det är ingen skämmas här. Men i alla fall, åttan har väl ingen varit att talla på, va? Jag har varit och gjort det nu. Ska jag vända på den? Vad säger du? Ja, vi slår till. Den tittar. Ja, men den var vi ju på. Nej, ja, vilken minnesluckan. Vad synd. Det är så. Vi skickar över den till Sara och Micke. Nej, men ja. Vi testar 12 gånger. 12? Ja. Där låg Nelson. Mm. Vad har vi för låt på Nelson? It's gonna take a lot to drag me away from you. That is nothing that a hundred men or more could ever do. I guess it rains down in Africa. I'll take some time to do the things we never had. Oh. Toto! Från 1978, tror jag. Nej, det var senare, 80 någonstans var det. Ja, men Messi har 10, va? Messi har 10. Ja, han är en vinnare. Ja, han är alltid en vinnare. Nej! Utan just i detta programmet. Faktiskt. Jag stänger igen dem. Och nu börjar vi veta var allt ligger, Linda och Kicken. Nu har ni chans att räfsa rent på bordet. Då säger vi väl faktiskt... 3 den här gången. 3:an har inte varit öppnad och den har vi den lilla. Tänk på det här. Men det är helt rätt. Det går fint. Elan går. Sjung om elan går. Sjung om elan går. Bra. Elan är helt rätt. Var kvar att lukta med? Ja, men du, 8:an har väl ingen varit att talla på? Nej, den har väl ingen varit att talla på. Där är ett poäng till. Nu har ni det. Nu tar vi 5:an då. 2 stycken poäng kvar att hämta. Linda och Kicken, var fortsätter ni någonstans? Var var den där vita någonstans? På 10:an, ja. Ja, men det känns som att 9:an har ingen varit på att talla på. Så jag tycker vi tar 9. Där ligger vår drottning. En låt på henne. Ja. Sensuella Isabel. Sensuella. Ser du rätt nu? Nej, jag fattar inte. Du ser
att det är vår drottning där. Hon heter Silvia. Ja, så långt är jag med också faktiskt. Hon älskar Thomas Ledin. Ja, det gör hon faktiskt. Jag såg på Sten Hedman, kungahusexpert. Hon älskar Thomas Ledin. Ja, jag har faktiskt varit på en Thomas Ledin-konsert där drottningen har varit med. Så ni får det faktiskt rätt. Vi får fortsätta med nästa. Var ligger... Var så att hon låg på fyran? Kan ni välja något nu så vi kan gå vidare till nästa? Ja, vi tar nästa. Var det fyran hon låg på? Ja, vi säger fyran. Ja, det får bli som det blir. Det är rätt och det är poänget där. Nu har vi ett litet poäng kvar och ni ska ju ta det nu. 5 och 12. Börjar vi med femman? Ni ska sjunga någonting på den? Ja. Ja. Sing hallelujah, sing it, sing hallelujah. Sing it, yeah, sing hallelujah. Sing hallelujah, sing it, sing hallelujah. Dr. Alban också. Varför då? För att Dr. Alban är också från Afrika. Han bor ju i Sydafrika där och giggade, kommer jag ihåg. Massor. Så det är rätt. Det är faktiskt rätt. Och då parade ni ihop den med... Ska inte jag visa kanske? Nej, men 10 Messi och han är ingen vinnare. 12. 12. Där har vi klarat av minnesluckan. Men ni får poängen. 7 till Sara Micke och Linda och Kicken upp. 14 poäng. Idag är det ju lite ett speciellt arkiv sådär. Alltså vi ska ju naturligtvis nu när vi har chansen gå in i hårdrocken. Och här kan man ju hitta de mest fantastiska klipp. Och här kan man ju hitta Sivert Öholm som verkligen ger oss svar på vad hårdrocken är. Vass, we are Satan's people. Vi är Satans folk. Har du inget ansvar för det menar du? Som poptidning så har vi faktiskt ingen moraliskt ansvar. Vi skriver om det som folk vill läsa om. Sandra, du är 9 år gammal. Vad tyckte du om det du såg här i tv? Vårt första arkiven blir alltså musik av det lite hårdare slaget. Vi har fyllt upp arkivet nu med hårdrockare faktiskt. Ni ska få börja med att träffa tvillingarna Erik och Per Gustafsson. Det här är fans. Alltså det här är fans av riktigt äkta sorten. Bröderna hårdrock. Vi ska på Iron Maiden imorgon i Danmark. Ja, har du hört nya skivan? Det är det bästa som någonsin har gjorts. Det är mina 2 favorit-t-shirts kan jag väl säga direkt. Jag skiter i det mesta faktiskt, förutom hårdrock. Jag tar med tandborsta då, Pelle. Nu gör det inte. Nu har jag mitt pass. När man vet att man ska få träffa Iron Maiden inom några minuter. Jag har nått mina drömmars mål. Bröderna hårdrock var detta. Det är fans alltså. Jag har träffat dem många gånger. Hör det? Ja, de är på allt. Ja. De är fantastiska. Det är grymt kunna. Ja. Fråga kommer på detta nu. Snabbast på knappen är som gäller. Iron Maiden är ju järnjungfrun egentligen som var ett tortyrredskap från medeltiden. Och Bloody Mary är en drink uppkallad efter drottning Maria, den första av England. Fast ni är ju musiker så ni har ju inte aning om denna fråga nu. Vad heter den alkoholfria varianten? Virgin Mary. Bra, Virgin Mary. Det kan du. Alltså, jag har bara hört talas om det. Jag har smakat den lite. T-shirt. T-shirts, halsduks, buy a t-shirts är det. Halsduks, t-shirts. Du är. T-shirts. Ta den lite senare än så faktiskt. Vi fortsätter. Nu ska vi på en sån här skön anställningsintervju. Och 10 minuter har de suttit. Det känns som killen kommer att få jobbet. Men så är det ju som det var med musik förr. Alltså, då var det syntar i ena gruppen och hårdrockar i andra. Mm. Om jag säger Number of the Beast, vad säger du då? Ja, det är väl någon gammal hårdrocksskiva, va? Ja, just det. Number of the Beast med Iron Maiden från 82. Det är kanske en av de mest klassiska hårdrocksalbumen någonsin. Alltså, du får ursäkta mig, men jag skulle nog knappast kalla The Number of the Beast för en klassiker. Här på företaget gör vi det. Alltså, en klassiker är ju till exempel Speak and Spell, Depeche Modes första platta från 81. Du är alltså syntare? Ja, det är jag. Då måste jag tyvärr be dig gå. Det är bättre än hårdrock i alla fall. Det är bara tattare som lyssnar på hårdrock. Syntare då? Va? 4 bögar om dator. Helt. Vad fan är det? Står så här bara... Syntans då, syntans. Vi ser på syntans. Så här är det, så här.
Kom in. Ja, bra. Men nu till hårdragsfrågan då. Right. Ja, nu. Vilken legendarisk sångare gjorde sin debut i Iron Maiden på just Number of the Beast från 1982? Sara och Micke, tycker jag du säger? Du ser sådär fullständigt borta ut nu. Ja, men jag fick sån koma. Clive? Nej. Va? Det är ju deras, alltså igen. Han som är Iron Maiden. Det, herregud vad denna frågan är lätt, tycker jag. Ja, men lägg av! Men hallå? Bruce Dickinson! Vad är detta? Vi får ta någon Kalle Julabo eller något så de kommer in i detta. Du, nu ska vi få se hårdrockare. Alltså titta på detta klippet nu. För det här. Alltså är vi på en kennel eller är vi på... Ja, kolla här. Alltså, våra fyra tävlarna har skrattat lika mycket som jag tyckte detta var jätteroligt. Give a Helping Hand heter låten med Swedish Metal Aid. Kim Marcello såg väl, Joey Tempest, Tony Norum, Tommy Nilsson och många fler. De var alla delaktiga i den här svenska varianten av det engelska projektet Band Aid som Bob Geldof var initiativtagare till för massa år sedan. Vad hette den låt som den brittiska popeliten spelade in? We Are The World. Var den amerikanska? Jaha. Do they know it's Christmas time? Äsch då. Sara Micke får poängen. Do they know it's Christmas? Alldeles riktigt bra. Så det var jag. Ja, det är bra. Sara, Micke, 9 poäng har ni nu. Ja. Linda och Kicken har 14. Vi måste plocka upp det. Ja, men ni kommer. Det finns så mycket poäng kvar så det finns inte. Vad som också finns kvar i arkivet är när man en gång har gjort någonting i tv. Eller det kan ju vara hemmavideo och allt sånt där. Så finns det i alla fall alltid för oss att hitta. Och när de gångerna, Sara, när du har bjudit hem mig och vill visa dina etsningar så har jag liksom aldrig fattat. Jag har hela tiden trott att det var ett sådant här inbjudan. Men jag har aldrig vetat att du gör det på riktigt. Varsågod. Va? Jag ska bara visa de här jättefina som jag har handetsat fast i den här dörren. Och jag börjar med glasetsning i för ett år sedan typ. Och nu har jag dem ut flera priser. Och nu fick jag glasetsning. Men stod ju där. Så som Nicole, jag är en bitchen friden. Ja, precis. Hon var min förebild. Men glasetsning, det var inte på riktigt va? Nej. Man hade tråkigt ibland för man går och fick ut och göra roliga grejer med kameramännen. Har ni roligt när ni är ute hela tiden? Ja, vi har ganska kul. Det är som vilket säger vi Spinal Tap utan skript. Ja, precis. Det bara händer saker. Ja, det händer varenda då. Du, jag har tittat, alltså du har gjort fantastiskt mycket. Alltså du har spelat trummor så länge och då tänkte jag, nu letar jag verkligen ett klipp från när du var 5 år när du började spela. Aha. Och jag hittade inte det tyvärr. Nej. Så istället ska vi då titta på det här med hår va. Det, hår är bra. Varsågod. You make a statement. My long neck. Oj, kolla där natur. Där. Är det ditt sätt? Kolla, det är jag. Oh my god. Ja, det är du. Det är jag. Det var John Lord på drömmen. Alltså här lever vi inte hela tiden. Det här är när det är lite tid över. Ta biken ut på beachen. Kanske koppla av lite. Jag är glad för att jag kommer från Sverige och Norden. Och det sättet som vi jobbar på där, så att säga, det gäller väl i stort sett allt. Det är inte bara musik, utan det är mer säkerhet över det hela. Och att man fått jobba sig upp och sen kunna flytta hit. Det här är helt liksom otroligt. Du hade ett Nadir-klipp där också. Ja, det var lätt att göra. Det var 81. Ja, det var grymt tidigt. Ja, det var er replokal upp i Mundal. Ja, var detta taget det. Faktiskt hade vi hittat. Hur ska ni... Moppetrimma mustasch. Ja, den snygger. Jag tycker Kicken var bäst när han sa John Lord på drömmen. John Lord. Nu ska ni göra på scen, vänner. Ha. Scenen är bandet väntar er med fastpedaler och annat. Allt. I full gång. Och Linda och Kicken, under tiden ska ni få er svårare fråga nu. 3 poäng hamnar den om.
Ni kommer att höra en låt från gruppen som tog nitar och läder in i hårdrocken. Sångaren i den här gruppen var den som liksom lade grunden för den typiska hårdrocken, hur den ser ut idag. Han har en röst som spänner över 4 oktaver och är känd för att göra storstilade entréer med sin motorcykel. Jag vill för 1 poäng veta namnet på honom. Mm. Och för 3 poäng så vill jag också veta en låt som ligger på samma platta som den låt som ni strax ska föra. Den har gett bandet sitt smeknamn. Vilket är smeknamnet? Detta tänker ni på nu när vi släpper loss dem på vår scen. Sara Löfgren och Mickey D! Strålande, tack Sara. Strålande. Om du spelar rätt. Jag vet inte om det var rätt, men kul var det i alla fall.
Låten hette alltså Living After Midnight och det var Judas Priest. Ja. Nu ska vi se om Linda och Kicken drar iväg ytterligare med 3 poäng här. För det, de här frågorna, jag tror att ni kan detta förra. Först då sångaren. Ja, det är ju Rob Halford. Rob Halford ger pop, ett poäng, heter Rob. Men sen då smeknamn där, man kallar mig för Priest. Men det känns som att det är någonting annat. Fast jag kommer inte upp en annat, så att vi säger ändå Priest. Priest, det är fel. Men ni får en poäng, metallgudarna eller metal gods som kom från den låten som var på samma. Så är det faktiskt. Enkelt, men en poäng är alldeles strålande. Och ni kan dessutom få mer poäng. Oj, kanon, kanon. För nu kommer jag med The Text Ramses, som de heter på engelska, nu när vi är internationella. Jag har en versdel, ni trycker på knappen, ni sjunger refrängen. Och här är ju ingen hårdrock kan man säga. Hon slutar jobbet 6 och går direkt därifrån till telefon. Ni kan rycka in och snora. Det är refrängen, ja, just det. Det är refrängen ni ska sjunga. Ni kan snora. Och när hon går förbi står pojkarna på rad. De viskar och de ler och trögar och vill. Kommer vi ut i kväll, kom med dem finnas. Hur ska de någonsin kunna veta att hon bara älskar mig? Bra! Snyggt! Jättebra! 1 poäng. Vi tar nästa. You know it ain't easy running out of thrills. Ja! You know it ain't easy running out. What do you do? Rock now, rock tonight. Oh, early in the morning light. Rock now. Jag trodde du skulle ta den. Var med nu. Ja. Om jag vågar. Ja. Vi har det i sjungen. Det är fantasi. Rätt av mjuka kuddar, fantasi. Du bort mina bekymmer, suddar fantasi. Och jag ser att jag älskar mig. Fantasi. Sista textremsan. Ja. Min absoluta favorit. Ja. First I was afraid. I was petrified. Oh, I will survive. Oh, as long as I know how low, I know I will survive. I'm got all my life to live. I got all my life to live. And I survive. I will survive. Linda och Kicken, ni har 17 poäng. Sara och Micke, ni har 11 poäng. Det blir dags att öppna upp arkivet för andra gången denna afton. Och andra omgången heter Vi har alla varit med i Melodifestivalen. Och under den här 50-åriga historien som då Melodifestivalen har, så är det massa bidrag som har etsat sig fast i minnet. Men det är kanske inte alltid de bidragen som tävlar som man minns mest. Händerna på knapparna. Frågan är otroligt snabb och otroligt lätt tycker jag. Varför blir det sånt ståhej kring Tingeling i samband med finalen? Sa de mycket tycker jag? De ryssarna blev väl lite sneda över den svenska... Missvisande bilden. Just det, exakt av Ryssland. Så. Det var helt så som du sa mycket. Ja. Och ni får poänget. Nu ska vi, alltså, på något sätt så ska vi till Jodling. Och jag fattar inte riktigt, vad har jodling med Melodifestivalen att göra? Jo, det har så här att göra när man visar upp de 2 största Melodifestivalrävarna. Mm.
Jodling. Och vi hamnar rätt i Tyrone-musiken. Lederhausen, Trink, Trink, Broderline, Trink och checka hattar med rakborstar i Oktoberfest helt enkelt. Vilken stad står som värd för Oktoberfesten? Linda och Kicken? Det är väl München. Det är väl alldeles utmärkt. Ja. Det är helt rätt. München är rätt och ni får poänget. Man kan sina Oktoberfester. Förra året, bara lite så här kuriosa, förra året dracks det 7 miljoner liter öl under de här 2 veckorna på festivalen. Det omsattes över 9 miljarder kronor. Vi var sketfulla. det var bara ni två. En dyr helg. Nu tillbaka till slagen. Vi lämnar Oktoberfest med slager. Den här låten kommer alltid vara förklippad med slagen. Jag tror att det är en av de få låtarna som har fått alla högsta poängen av alla jurygrupperna. Vi ska naturligtvis till 1983. Den vill det vara. Låt mig förklara. Det är för mig. Som Mona Lisa har sitt leende. Så gömmer också du en hemlighet. Här och jag ser dem, vill gärna ta med dem. Till dig, helt hon har fel. Där bortom himlen finns en ny. Stegen och visa med vägen ikväll. En känsla och jag litar på den. Ja, sen sen blir vår kärlek aldrig främmande. Många var de som kände sig kallade från SVT att framföra Främling. En av dem vi såg här var faktiskt Svante Grundberg. Svante hade tillsammans med Björn Walde ett kultförklarat tv-program där man drack drinkar. Nattsudd. Nattsudd är helt rätt. Linda och Kicken, ni får poäng. Men sluta så! Det är helt bugna! Helt rätt. Special price for the band, boys. This is, we got halsdukes and t-shirts. Det är en t-shirt. Spara en t-shirt till mig sen. Det är alltid sånt där patrask. Så medium. De bara hänger efter. Vet. Innan vi stänger igen vårt arkiv denna afton så ska vi ta och titta på veckans klipp. För det gör vi ju naturligtvis alltid. Och här är en kille som slog igenom ganska stort. Han är stera små klipp. Alltså, vi har ju lite klipp på er också. Linda, skulle inte vara lite fräckt nu när man sitter i ganska tufft sällskap? Så här. Skulle inte vara fräckt att visa dig när du är verkligen sådär wow, som du kan vara en riktig rocktjej sådär? Nej. Det har vi inte. Men däremot har vi ett program där Bengt Alsterlin ledde. Och då är det inte ofta så. Varsågod. Nu ska vi ägna oss åt teddybjörnar. Inte vilken teddybjörn som helst som vi brukar säga, utan teddybjörnen Fredriksson. Och det är en tjej härifrån Gullspång som heter Gullspång. Linda Bengtzing som ska sjunga för oss. Teddybjörnen Fredriksson, ja så hände han. Ja. En gång var han bara. Ja, det var tidigare. Ja, det var 99 var det? 99, ett par år sedan. Det där, jag har inte ens tänkt på det sen dess. Äh? Jag var barfota och det skulle jag aldrig göra nu för tiden. Inte jag heller. Men var det sneakers? Hämta palllyftan. Du, Kicken. Det är jag det. Vad tycker du om Janne Schaffer? Jo, ja, han är en fantastisk musikant. Alltså, han är ju fruktansvärt bra, alltså otroligt bra gitarrist. Och så använder han ju mycket av, han använder ju väldigt mycket tungan när han spelar också. Ja, det finns trummisar som gör det med, det är ju inte bara armar. Varsågod. Thank you.
Där fick jag igen det med korsdrag. Som lite så korsdrag där faktiskt. Men det var ganska sköna klipp vi hade hittat. Alltså, det var lite sådana underground. Jag förstår inte riktigt hur ni fick tag på de där. Det är mina privata... Var det ett inbrott för något år sedan? Vi har faktiskt gjort inbrott på SVTs arkiv. Ja, okay. Linda och Kicken, scenen er. Bandet väntar. Oof. Lycka till. Varsågoda. Tackar. Bandet står till och med öppna armar så här nu. Ja du, nu jävlar. Så då Micke. Ja. 3 poäng skulle sitta mumma för er nu. Ja, måste ha det. Då är ni nästan i kapp då. Det ska bli Melodifestival. Låten ni ska få höra vann den svenska Melodifestivalen överlägset året det var. För 1 poäng så vill jag veta vilket år var det. Och dessutom i texten på denna låt så vill sångaren dra iväg till en storstad för att hitta äventyret. I den här storstaden finns en flod som rinner igenom för 3 poäng. Ni har fattat frågorna. Vi lämnar upp till vår scen för nästa år. Linda Bengtzing och Kicken! Och Christian Björn Bertil Kicken Lundqvist. Ja, det är bra. Nu reagerar jag. Ja. När du kallar mig mitt riktiga namn. Äntligen. Snyggt jobbat, Linda. Snyggt jobbat, Kicken. Kanon. Det glädjer oss ofantligt. Och kommer ni ihåg frågorna? Låten. Ja. Vilket år det var för 1 poäng. Just nu, vilket år? 80, ja. Mm. 80. Jag gissar på det i alla fall. 80 och 1 poäng. Snyggt. Det är det. Oh. Men för att få 3
Hörde ni texten? Vilken stad? Eller kommer ni ihåg texten? Kan ni den? Nej, jag kan inte den. Men vi hörde det var Linda Schön. Ja. Han åkte till Paris. Ja. Och vad heter floden som går genom Paris? Nu kommer jag säga på spåret fråga. Den heter Nissan. Nej, den heter Sam. Sam heter den. Det är alldeles strålande. Ni har 3 poäng. Ni är grymma. Ah, t-shirts. Halsduk. T-shirts. Jag visste det. Varberg, New York, Kullsport. Jag är svart. Thank you. Okay. Do you have any small? No, only big ones. Only big ones. Yeah, extra big. Thank you. Thank you. 100 crowns. Cheers. T-shirts. Men nu kommer textremsarna. Lägg ner. Oj. Nu måste vi knipa. Nu gäller det. Textremsan nummer 1 för kvällen. Vilken är det? Den här. Ja. För 1 minut sen brann den. 1 sekund. Tänd ett ljus och låt det brinna. Ja. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu. Hörde ni med på läktaren? Ja. Det sista jag behöver är flera minnen. Det sista jag behöver är flera minnen utav dig och du är alltid över. Allt ont är det och det är allt. Det är ont det nu på natten, det är inget på dagen. Det är vitt att det är ont, det är ont, det är ont. Nu är det bra. 19-17, sista textremsa för dagen. I suppose you heard about Alice. I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. Cause for 24 years I've been living next door to Alice. Alice, who the fuck is Alice? Jättebra, living next door to Alice. Sara och Micke, ni tog alla 3, vilket betyder att Linda och Kicken har 19 poäng. Sara och Micke har 18 poäng. Sista minuten! Kom! Jag lägger t-shirten där. Så, sista minuten. Ni leder med 1 poäng. Här kan det bli fullständig katastrof. Ja. Och här kan det också gå hur bra som helst. Ja. Bakom ryggen på Kicken dyker upp en artist eller en grupp. Linda sjunger och du ropar och svarar. Kan inte du säga du pass? Kan inte du säga du pass? Ni måste klara för att få byta plats helt enkelt. Redo nu? Oh ja. Er sista minut börjar nu. Oj. En hund, en fyra bugg och en koka. Lotta Engberg. Lotta Engberg, helt rätt. Annars var det andra låter mycket bättre. Ja. Start me up. Pass. Pass med Rolling Stones. A, B, C. Anna Bok, helt rätt. Bra. Rätt ton också. Ja. Oj, jag känner mig båt. Hon heter Anna. Anna heter hon. Bass Hunter. Bass Hunter, helt rätt. Snyggt. Ni är grymma. Crying at the discotheque. Jajamän, snyggt. Vilken dans. Oj. Pass! Pass på mig, vad heter hon, Emilia? She's got the look, she's got the look! Ja, bra! Ni är grymma, kom igen! Pass! Pass på gärna! Pass! Här på Hammerfall! Kalla, i kalla nätter drömmer jag... Yes, jag ja, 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 snyggt! Bra! Jag är så säker på kungen. Och pass! Pass på Hammerfall! Pass! På Beethoven! Va? Now we'll always love you! Whitney Houston. Houston, helt rätt, snyggt! Det här är mycket poäng. Faller du så faller jag. Ja, faktiskt. Det är helt rätt. Patrik Isaksson var den sista. Ni får 7 poäng. Vrålbra. Hoppsan, hoppsan, hoppsan. 7 poäng. Jag får hoppas på Sara. Nu. Kom igen nu! 8 poäng upp till oavgjort. Det kan, alltså 8 poäng är ungefär vad man ligger normalt. Men så säger du varje gång. Ja, jag vet. En sista minut börjar nu. Okej. Främling. Karola. Helt rätt, bra. Kom igen nu! Smoke on the water. Skorpion! Nej, vad fan! Smoke... Men vad fan! Pass på Deep Purple. Det är för lätt, jag sa det. Ja, just det. Waterloo. Abba, helt rätt. Bra, snyggt. Nej, pass. Pass på Evert Tom. Double. I'm gonna stumble to the kitchen. Double.
Five, two, nej, för fan. Pass. Rocking all over the world. Vad heter de? Jag är så dum i huvudet. Men ni är jätteroliga. Ja, det är Lexin. Vad krulligt. Vad fan. Jag säger att jag skiter i allt, men jag skiter i allt. Ja, men det är helt rätt. Där är tiden ute. Vi har fått ett vinnande lag den afton. 5 poäng kom det upp i. 23 poäng. Men det vinnande laget kom. Upp med er. Det var roligt. Alltså Kenneths klo, alltså det som vi ska använda oss av i trailer och säga. Det är när han sjunger istället för 9 to 5 så är det 5 to 9 helt plötsligt. Det är inte lätt när man står där. Vi ses nästa vecka igen om ni vill, vågar och kan. Tack så mycket. Hej då!